Nu har Jose kommit tillbaks. Syrena och kastanja av Jesus är en vackre blomma. Eja har en av. Kaj på rams är plucket. Rätt snart har Alfa putt mot nöja pest. Så är sommar ställa bara till med en riktigt fajta fest. Guten. Framför dig sitter Guten. Guten konverserar endast på gutamål. Din uppgift är att ta reda på Gutens tre favoriträtter samt vilka tre yrken han haft tidigare i livet. Du måste lista ut vad maträtterna och yrkena heter på rikssvenska. Du har 10 minuter på dig. Din tid började när du hälsade på Guten. Oj. Okej. Okay. Bra. Tre maträtter. Ja. Som jag gillar. Och det är ungstrull. En klau och en boll med smäcka emellan. Och raugröt med Svenlunds. Okej. Okay. Och yrken som jag har haft tidigare, det är skaffadräng. Ja. Så jag hjälpte till med byxbyggan. Mm-hmm. Och så har jag varit kaklansmakare. Mm-hmm. Det sista yrket där. Mm-hmm. Vad sa du det heter? Kaklansmakaren? Kaklansmakaren. Det låter ju som något med kakel. Bra. Ja, det är... Får du ställa frågor? Är du på spår? Ja. Ja. Oh. Men kan det vara platssättare? Ja, det håller lite. Golvläggare? Nej. Är det mer åt platssättare hållet? Mm. Kakel och smakar. Smaka på kakel. Badrums... Nej. Nej. Ingenting med badrum? Nej. Men med golv? Nej. Med kakel? Ja. Det är det. Murare? Ja, det närmar sig. Ja, men alltså... Kakelugn. Kakelugn? Så då. Ja. Okej, du har alltså gjort kakelugnar. Montera kakelugnar. Kakelugnsmakare. Ja, okej. Kakelugnsmakare. Ja, det är bra. Yrke nummer ett där. Vad var det du sa att det var? Skaffa dräng. Är det någonting inom jordbruk? Nej. Man ger folk glad. Man gläder andra. Komiker. Nej. Nej, vi går vidare. Vad var nästa, sa du? Byxbyggare? Bygger byxor? Ja, och det... alltså... Vad heter det på ditt språk? Ja, textil... Ja. Textilier. Mm. Skräddare? Ja. Du var skräddare? Ja. Okej, ja. Men vi tar maträtten nu. Vi går över på dem. Första maträtten. Ungstrull. Något med ugn. Kan nog magera i ugn, men det är ungstrull heter det. Man gör i ugnen. Mm. Trull. Är det fisk? Nej. Kött? Jo. Är det kött? Mm, det är det. Det är inte ugnspannkaka bara med typ bacon. Nej, men det är fläsk. Det är fläsk? Ja. Sjömansbiff? Vad var det andra rätten då? Vi måste snabba på här. Ska vi snabba på? En klau och en bulle med smäcka emellan. Något med någon bulle och något emellan. Mm. Potatisbullar? Nej. Det är godnatt alltså. Säg det sista. Raugröt, Svenlunds. Är det två grejer än? Ja. Råg, något rått. Nej, inget rått. Råg. Raugröt. Raug. Raugröt. Raugmunk. Nej. Har du med potatis att göra? Ja, det är pera i. Det är det? Ja. Svenlunds. Alltså. Salt kokt kött. Salt. Kokt kött. Kokt kött. Dill kött. Nej. Det här är inget man äter till vardags. Ja. Kanske du gör. Nej, men det är en lätt så det är favorit. Är det då? Husman. Ja, det kan man säga. Nej, vi får börja om igen. Den första, vad heter den? Det här har jag tagit. Ungstrull. Och det var... Det kommer ju på vad det var, eller? Nej, det gjorde det inte. Men det görs i ugnen. Det var fläsk. Det var fläsk i ugnen också. Och lök. Det är nästan som makrokkakor. Okej. Nej, palt är det. Det är ju helt fel. Riktning, höll jag på att säga. Kött i ugn. Med lök. Mm. Det låter ju inte och gott. Och så någonting runt omkring. Bröd. Ja. Pizza. Och det ska finnas ett svenskt namn på den. Alltså ett rikssvenskt namn på den. Ja. Gotländsk calzone, kanske. Det är fan hopplöst. En klau och en bulle med smäcka emellan. Nej, det är något med bulle. Klauen. Vad kan det vara? Kliar. Nej. Kletar. Skattar. Ta ett annat ord för klauet, dejle. Det låter som danska nu för fan. En del av bulle.
Med smäcko emellan. Med smäcko. Det låter som något gott. Smäcko, ja. Ja. Det är gott. Något smetigt och gött. Smäcko. Ja, smäcko. Varför, är det någon form av kräm? Nej. Sås. Det är kul. Det är kött. Smäcko. Bacon. Smäcko. Kan det vara... Smäcko. Hamburgare. Ja. Var det det? Ja. Smäck. Smäcko. Säger alltså så. Ja, okay. Smäcko. Då är det raugroet. Med Svenlåns. Raugroet. Kokt kött. Det är inte något dillkött eller något. Nej. Vad kokar man för kött? Sven, vad är Sven då? Sven. Sven. Alltså vispad. Nej, Sven. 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 Det... Sven. Svin. Just det. Grislår. Vad är det till då? Raugroet, vad är det då? Grislår och... Vad äter man till Svenlåns? Vad äter man till grislår? Potatismos. Nästan. Nu närmar du dig. Rotfruktsmos. Rotfrukter. Rotmos och... Ja. Och så rätt. Ett jobb kvar. Mm. Skaffa dräng. Du skaffar folk till någonting. Du skaffar drängar. Det är en bra gissning. Men typ... drängar gillar väl att besöka när man har skaffat dräng. Då kommer drängar och besöka. Okej. Okay. Ja. Vad kommer de alla med andra besöka då? Sina verktyg. Nej. Traktorn. Med tosto. Tosto? Det kan ju absolut inte ha något med tå att göra. Nej. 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 Tosto. Tosto, ja. Tosto. När man tosto då besöker man. Törstig. Ja. Då gör man en bar. Bartender. Ja. Sommar på Gotland är riktigt fajta fest.